med team. Det här är ju morgonpasset i P3. Det är Martina, David och Kakan idag. Och nu ska vi tala med morgonens gäst som kallar sig för knarkflykting och har en livshistoria som påminner om en maffiafilm. Hon heter Manuela Escobar! Så där gör man när man är syrian. Ja, man. Vadå, får man bara göra så? Det är bara syrianer. Det är inte bara syrianer. Det är inte bara syrianer. Nej, det finns det i den arabiska kulturen, det finns det i den persiska kulturen. Skitbra, nu behöver inte jag gå runt och döma folk. Det är bara syrianer och skriker från bilen på vägen hit. Ja, ungefär. Ja. Men vad alltså, vad fan ska man börja när det kommer till dig? Kanske att vi kan börja med det här uttrycket knarkflykting, som vi har liksom slängt oss med under morgonen för att vi vet att du säger det. Precis, själv. Men det känns ju nästan... Alltså, vad menar du med det? Vad jag menar med det? Jag vet inte riktigt. Det var mer Gurgen på Metropol som tyckte att det här var passande. Mm. Jag har liksom aldrig tänkt på mig själv som någon typ av flykting, utan jag har väl mer insett att jag är det, för att jag flydde från ett land där knarket och maffian liksom fick mig att lämna allt jag hade. Så. Ja. Kan du berätta om din barndom och var du kommer ifrån? Min barndom, okej. Okay. Allt började 1991. Nej, men jag föddes i Colombia liksom. Hade turen att, eller turen och turen. Två familjer, väldigt mycket pengar, väldigt mycket makt. När du säger två familjer menar du din mammas min familj? Min mammas familj, min pappas familj. Mm. Mm-hmm. I ett extremt starkt patriarkat. Stora, mäktiga män som styrde och ställde. Hemmafruar, kvinnor fick inte jobba. Man skulle liksom vara vacker och fin. Och jag gick i en katolsk nunnskola där vi fick lära oss vad liksom klass och etikett och vett och hur man beter sig. Mm-hmm. Men i alla fall, det intressanta är liksom att jag föddes in i det här enorma sjuka liksom, världen där det var helt okej att behandla liksom kvinnor först och främst som vad som helst. Och de här familjerna som sagt hade ju en hel del som man kunde ju styra och ställa. Det enda var liksom att man inte riktigt visste vart de här pengarna men kom var, från. Var bodde ni då? Vi bodde i Cali eller Palmyra. Vi hade en herrgård. Mm-hmm. Där min familj höll på liksom mycket med sockerrör och sådana saker, boskap. Så där växte annat, jag upp. Bland så annat, mm-hmm. så att säga. Och det var lyx? Och det var lyx, men alltså jag vet att vi hade ju hembiträden och kockar och jag hade en chaufför och jag hade en nanny som gjorde mina läxor. Jaså? Nej, åh gud vad skönt. Jag vet. Men det resulterar i att jag liksom inte ens har gymnasiebetyg, för jag vet ju inte hur man gör läxor, mm-hmm. idag. Mm. Och det var ju väldigt lyxigt och väldigt liksom pråligt och väldigt mycket. Men så liksom, tillhörde ni liksom den kolumbianska överklassen? Peka på vad du vill ha, du får det. Liksom alltså presidenten. För du var också ensambarn? Jag var också ensambarn, kan ni förstå vilket kaos. Mm. Jag var ensambarn trots att inte jag ville det, för att min syster dog. Min syster dog 3 dagar gammal och jag vill ju någonstans liksom skylla det här på min far också. För att min mor blev ju väldigt misshandlad av honom under sina graviditeter. Mm. Men i alla fall, jag växte upp i det här pråliga fina, men jag fick aldrig gå ut. Mm. Jag fick aldrig umgås med andra. Från skolan var det liksom bara hela vägen hem. Och skolan såg ut som ett fängelse. Det var liksom höga betongvägar. Och det var inringat av vakter. Och det var liksom taggtrådar. Är det för att det är vanligt att så här rikemans unga blir kidnappade? Ja, delvis. Men sen är det också för att så här, min familj var ju sviniga. Alltså, och de visste väl liksom vad de sysslade med. Så de kunde väl inte bara släppa iväg mig på vad som helst. Mm-hmm. Och det fanns ju perioder då liksom inte jag fick lämna. Jag fick aldrig liksom titta ut genom ett fönster när vi var hemma. Du fick inte titta ut genom ett fönster? Nej, men det här minns jag så väl. För jag kunde ligga liksom och gråta i min säng. Mm. Över att jag hörde mina kusiner leka utomhus. Men jag var tvungen liksom att sitta i min ensamhet på mitt men rum. Hur kunde det vara så stor skillnad mellan dig och dina kusiner? För att mina kusiner var väl på min mammas sida. Så här, de ska ju lägga till att min mammas familj har varit väldigt hederliga. De har liksom jobbat sig upp från gatan, för att det var det min morfar gjorde liksom, från gatupojke till affärsman. Okej. Okay. Så de pengarna kom från ett annat håll liksom. Men min pappas pengar, alltså min pappas far är också en man som har jobbat väldigt hårt och han jobbar ihop liksom hur mycket saker som helst. Så kom hans söner och förstörde det liksom. Alltså min far fick väl smak för de här snabba pengarna. Han hade ju makt, men han ville ha mer makt. Vad hade han för förhållanden då? Din pappa? Eftersom han började med kriminalitet?
förhållanden från för förhållanden eftersom din, ja, men alltså väldigt bra förhållanden. Ja, men så alltså, det var mer någon slags, han sökte spänning, han då, sökte för det fanns spänning. Pengar, ja, i familjen. Pengar fanns, ja, men han sökte spänning, han ville ha något mer. Han hade makt, men han ville ha mer makt. Okay. Alltså, han hade bilen, han ville ha mer bilen. Mm. Han hade kvinnor, han ville ha mer kvinnor. Det var liksom en girighet som bara styrde liksom alla hans val i livet. Mm. Mm. Det är ju ändå ganska, jag tänker att det är ganska lång väg att gå från att vara lite så här smågangster till att har någon slags knarkimperium. Eller visst hade han... Ja, alltså, så här ska man ju säga. Liksom, maffian i Colombia, eller kriminaliteten i Colombia, handlar inte bara om droger. Det är ju som liksom på många andra ställen här. Handlar det mest om bedrägerier. Det handlar liksom om smutsiga affärer. Det handlar om att man snodde pengar, om att man tog liksom varor. Mycket smaragder. Liksom. Smaragdmaffian är ju väldigt stor i Colombia. Okay. Och det är väl klart att där fanns det väl också liksom en hel del droger. Både att hans släkt höll på med sådana saker och alla kusiner höll på med sådana saker. Mina släktingar fängslas liksom lite. Men du föddes in i det här? Jag föddes in i det här. Så för mig var ju det här en vardag. En vardag. Jag visste ju inte riktigt, nej, hur det skulle vara. Så för mig var det ju jättevanligt att höra skottlossningar. Eller liksom att så här, gömmas i en garderob och liksom... Men vad tyst. Händer då? Vad händer när du måste gömma dig i en garderob hemma och det är skottlossning? I ditt hus då? I mitt hus. Vad händer? Vad är det? Vad är det för situation? Oh, vad är det för situation? Min far, alltså, i och med liksom att han gjorde så här många konstiga saker så fick han ju också väldigt många, många enemies, väldigt många ovänner, fiender. Och de här människorna var ju ute efter mig. Det var ju inte honom. Liksom, för att han, vad fan kommer han att lira? Skjuter vi honom så försvinner han ju bara. Mm. Men kunde de komma åt mig så skulle han ju kanske ha lidit lite mer. Men hände det då att folk bröt sig in hemma hos er och sköt? Nej, så var det ju inte, utan det, vi hade ju ändå liksom ganska mycket säkerhet och han visste ju så här var de här människorna rörde sig och om de skulle komma och inte komma. Men jag minns ju så himla tydligt olika gånger, jag kan inte se vilket sammanhang det är för jag var så himla liten, att han liksom tog mig i handen och så gick vi liksom till ett skåp och så sa han, sätt dig här, var tyst tills att jag kommer hit igen. Och så fick man ju sitta där liksom så här 5, 6, 7 år gammal. Och hur länge höra då? Att nå, jag vet inte. Alltså det too long. Too long. Kommer du ihåg vad du tänkte då när du satt i det där skåpet? Absolut ingenting. Alltså jag utvecklade ganska tidigt den här förmågan av att bara så stänga av. Ja. Mm-hmm. Det blir inte bra. Och jag var så rädd för att liksom komma ut och hitta en blodpöl. Och vad var det som hände då? Kunde du, har det hänt att du kommit ut och så sett? Nej, absolut inte. Jag kom aldrig ut. Liksom, utan jag satt ju där helt tyst och bara bad för mitt liv. Och det var bara sådana saker hela tiden? Säkerhetsgrejer bara saker hela tiden. Ja, säkerhetsgrejer. Bara sådana. När du skulle till skolan då? Hur gick det till? Ibland, jag kommer ihåg att det fanns perioder inte jag var i skolan. Liksom, och vi var ju så himla rädda över att någon skulle komma och ta mig där. Så det kom liksom en buss. Hämtade mig hemma. Och så åkte jag till det här liksom überfängslade skolan. Vakterna på skolan hade ju fått order om att inte liksom tala om att jag var där. Min rektor, världens sötaste nunna, hade ju liksom fått order om att jag inte... Så här, skulle man komma och fråga efter mig, skulle jag tas därifrån någon annanstans. Det är ju inget liv. Alltså, vad är det för jävla... Vad är det för barndom? Men alltså, du får svära här. Får jag svära här? Ja, tack. Men du, min fråga är ju, när fattade du att så här, det här kanske är något skumt? Jag vet inte. När vi flyttade till Sverige. Hur gammal var du då? Jag var 9. 9, 10. Men så folk i skolan då, de hade inte poängterat det att det var något lite mer speciellt med det? Eller nej, var alltså, alla jag kunde inte ha någon relation till någon på skolan. Nej, jag vet inte. Jag kunde liksom inte ha någon relation med folk på skolan. För jag kunde liksom aldrig träffa dem efter skolan. Jag men kunde inte, aldrig du kunde inte prata med andra barn på skolan heller? För det låter som ett väldigt ensamt liv. Det var ett väldigt ensamt liv. Alltså nej, jag kunde inte prata med någon. Vad ska jag säga till dem liksom? Men kunde du prata med din mor? Nej. Ja och nej. Vad ska man säga? Absolut. Jag kunde prata med henne, men man måste ju förstå att min mamma var en väldigt misshandlad kvinna. Min pappa sköt henne liksom i nacken. Okej, okay, vi ska komma till det alldeles strax här i morgonpasset i P3. Jesus Christ.
Calvin Harris med Summer i morgonpasset i P3. Idag så pratar vi med Manuela Escobar som kallar sig själv för knarkflykting, som berättar här om sin uppväxt i Colombia och en väldigt, väldigt speciell barndom. Precis innan låten här, för du har varit inne på att din pappa var väldigt våldsam mot din mamma. Han var väldigt våldsam. Du sa att han sköt henne i nacken. Han sköt henne i nacken. Mm-hmm. Hur kan man göra en sån grej? Så här var historien. Min farmor, förmögen kvinna, gifte sig med en libanes. Och den här libanesen gjorde mycket affärer, liksom. Han hade mycket ädelstenar. Så när jag fyllde år, väldigt liten, jag var 3-4 år, liksom, så fick jag ett armband med så här diamanter och rubiner. Har du kvar det? Nej. Oh, nej. Det här, dit är vi på väg. Men jag hade varit försökt sälja den och köpt en jävla lägenhet på Östermalm. Nej, men jag fick det här armbandet i present och min mamma tyckte såklart liksom att det här satte inte vi på så här, ett dagisbarn eller vad jag nu var då. Så hon hade lånat det armbandet, haft det på sig, varit och gjort några ärenden, tappat bort armbandet. Och då kommer min pappa hem och jag sitter i min mammas knä och han är arg, kanske påverkad, full, och kommer att fråga henne om det här armbandet, liksom vart det är och vart det ligger, och någonstans så kommer hon fram till att det är borttappat. Så hon håller om mig, han står vid dörren, tar fram sin pistol och skjuter henne i nacken. Utan att säga någonting? Utan att säga någonting. Alltså han var en riktig psykopat? Han är en jävla psykopat. Vad hände med din mamma? Och min mamma överlever och är fullt frisk idag. Mm-hmm. Jag har ingen aning om hur det gick till. Men hon berättade för mig att hon inte kände skottet, utan att hon förstod att hon hade blivit skadad när jag liksom hade blod på mig. Mm-hmm. Kommer du ihåg? Jag vet inte om jag kommer ihåg, alltså, om det är liksom att jag har drömt om det eller att jag kommer ihåg det, men jag har ju bilder. Mm-hmm. Det är ju så, jag vet inte, det är så svårt att veta. Liksom. Alltså, barn har ju väldigt sköna liksom, skydds. Och hur gick det då? Alltså han, hur gick det då? Han försvann, han stack liksom, han försvann. Och den som hörde skottet... Han kom hem, sköt din mamma i nacken och drog. Och då är det bara ni två hemma sen. Vi två hembiträdet, och utanför är det en lottkille. Han säljer lotter. Mm-hmm. Hörde skottet, tänkte nu har det hänt någonting. Han kommer hem till oss, jag tror att han... Vadå, fick han komma in? Han kunde varit mördare. Ingen aning. Ja, jag vet inte. Det är så här kvartersfolk liksom. Mm-hmm. Han fick ringa ambulans, eller om det var han som ringde ambulans eller när han beträdde, så kom ambulansen. Och min mamma berättade för mig att hon var helt i vaket tillstånd. Hon kunde liksom göra allt. Mm-hmm. Fram till det att hon lämnade mig till min mormor. Ja. Och då liksom hjärnkirurgi in på akuten. Och hon var ju så psykiskt misshandlad och så nedtryckad av den här mannen att när familjen kom till sjukhuset för att ta reda på liksom, eller hälsa på henne, så satt han där bredvid henne. Såklart. Och höll henne i handen och pussade på henne. Och hon satt bredvid honom och höll honom i handen. Och det blev liksom aldrig någon rättssak. Och det blev aldrig någonting av det här. Och det är så himla sjukt, för att min morfar kände de här mäktiga männen. Och en av dem kom till henne och sa: är det han som har gjort det? Du behöver bara nicka så tar vi hand om honom. Mm. Är det han som har gjort det? Nej. Är det han som har gjort det? Nej. Mm. Mm. Vad var historien? Hon höll på att rengöra sitt vapen och sköt sig själv i nacken. Alla köpte det. Okay. Varenda jävel köpte det. Alla visste att det var liksom påhittat. Det var ju inte sant. Men om inte hon kunde säga det. Men var det här en av anledningarna till att ni sen flydde? Nej. Ja, jag och nej. Alltså grejen är så här, vi flydde för att min far började liksom. Alltså hans pengar tog slut. Han använde allt på gud vet vad. Och bedrägerierna blev fler och fler. Och det blev liksom farligare människorna på farligare människa. Och det var ju folk som dök upp. Vi var ju tvungna ett tag att fly till min morfars bror var ärkebiskop i Colombia. Så vi flydde liksom till det här nunneklostret. Mm. Och till och med dit kom män, beväpnade män med stora liksom säckar och letade efter oss. Vänta, vad var det för säckar? Ingen aning. Säckar, vapen liksom. Vapen. Ja. Så de var ju ute efter oss. Men vad hände då med er? De hittade inte er då? De pratade med min mamma. Okej. Okay. Och någonstans kommer de till konsensus liksom, att vi lämnar dig i fred. Jaha. Nu förstår vi liksom, att du har lämnat honom. Ja. Men problemet var inte de. Problemet var liksom, att det var så många. Alltså det blev kaka på kaka. Och till slut så var det en man, rik, förmögen, mäktig maffiasnubbe, som tyckte att nu fan ska vi hämnas. Så han började samla ihop min pappas skulder och började betala av skulderna. Mm-hmm. Och hans sätt att hämnas på min far sen skulle vara att ta mig. Så det var ju folk som kunde liksom ringa hem och prata med min mamma och tala om liksom att nu tar vi henne.
och du kommer få tillbaka hennes kroppsdelar i likdelar. Och min mamma blir liksom psykotisk av det här, det förstår man ju som förälder. Så ja, så det var det som var, så jag fick ju liksom sitta där och betala, eller skulle betala för något som inte jag var skyldig för. Och då fick jag liksom skyddas ännu mer. Alltså då snackade vi att jag fick inte titta ut genom fönster. Jag fick inte gå ut. Jag fick inte leka. Jag fick inte liksom knappt gå till skolan under vissa perioder. Men du, vad minns du? Alltså var du rädd under den här tiden, under barndomen? Eller var det en sån normal... Det var så normalt. De enda gångerna jag kände skräck, alltså riktig, riktig skräck, var när jag såg honom slå mamma. För det var liksom inte, du vet, en slap over the face, utan det var, du vet, alltså han krossade flaskor, kastade dem på henne, han sparkade på henne, han liksom drog henne i håret och kastade ner henne för trappor. Och jag stod där, och en gång, och det här är ju hemskt, en gång, vad kan jag ha varit, 5 år gammal, så kommer jag ihåg att jag stod med en penna liksom i handen och tänkte liksom att nu ska jag döda henne. Mm-hmm. Bara för, jag vet inte hur, jag vet inte varför, men alltså jag minns det så himla tydligt att jag liksom ett barn står och tänker att nu måste jag döda mamma så att inte han liksom gör det. Mm-hmm, för att skydda din mamma. Att vara 5 år och tänka den tanken är ju obegripligt. Men du, alltså, det här är ju liksom helt sjukt att du sitter och berättar detta som att det här bara, ja, detta hände, fast det är ju också så det är för dig. Men du, när du sen, vi ska också prata om när du kom, hur du kom till Sverige, men när du kom till Sverige, har du fått så här terapi och hjälp? Nej, gud, nej, jag är en störd människa. Det försöker jag väl själv också. Liksom, jag har ju väldigt svårt med relationer. Jag är extremt överbeskyddande. Jag är väldigt osäker. Mm. På mig, på mitt liv. Alltså, jag kan ju gå på gatan och liksom bara vänta på att någon ska hugga ner mig. Jag är en extremt rädd person. Men finns det sådana hot? Finns det liksom... Nej, det finns inga hot. Alltså, det här är ju Sverige ändå. Liksom. Och det här hände ju för ändå så pass många år sedan att alla de som var fienden är ju döda. Eller fängslade idag. Ja. Men den här rädslan finns ju kvar, såklart. Ja. Och jag kan ju ibland sitta hemma liksom och tänka att nu kommer någon in hit och så kommer de att hugga ner mig. Mm. Och min son och min man. Vad trodde du att han jobbade med när du var liten då? Affärsman. Ja, det var ju det han sa till mig, affärsman. Ja, ja. Och jag brydde mig inte, för att jag fick ju alltid pekare på. Jag hade sådan en liten bil som jag kunde köra runt på liksom i våran herrgård. Och jag hade hästar och jag hade allt. Alltså, jag hade verkligen man ju inte som allt. Barn. Man ifrågasätter inte det som barn. Nej. Och han var ju mitt livs stora kärlek. Min pappa var ju min stora, stora idol. Mm. Och jag var så arg på min mamma för att hon liksom inte tillät mig vara med den människan jag älskade mest av alla. Vi ska prata om hur det gick till när du flydde till Sverige. Och ni som lyssnar, ni får vara med och ställa frågor om ni vill. Smsa till 72250, skriv P3 och gör ett mellanslag.
Jason Derulo och 2 Chainz med Talk Dirty. Nu är det dags för mig att lämna över till Karro och Petra Nyheter. Tack Martina. Och nu ska det handla om att Amnesty kritiserar Cypern för hur landet tar emot flyktingar. Och så om en gammal mossa som har fått nytt liv. Klockan är 8:30. Först ska vi säga att polisen fortfarande inte har gripit någon för skjutningen i Sundbyberg utanför Stockholm i natt. Två killar satt i en bil och en av dem, en 23-åring, blev skjuten i huvudet. Han har livshotande skador. Redan idag kan Rysslands parlament rösta för att låta Krim bli en delrepublik i Ryssland. Och det här väcker oro hos tatarerna på Krim som är rädda för att förlora sina demokratiska rättigheter. Och de tror att det var valfusk i söndags. Vi insåg redan tidigt att resultatet av folkomröstningen var bestämt på förhand, säger Mustafa Ablyazov, talesman för den största krimtatariska organisationen Medjlis. Att 80% av de röstberättigade skulle ha deltagit, säger han, är farsartat med tanke på att både ukrainer och krimtatarer bojkottade tillställningen. Istället användes fuskmetoder, hävdar han. Folk kunde rösta 5 gånger utan att man kontrollerar dem, säger han. Den lokala tatariska tv-stationen gjorde ett experiment och deras journalist hade inga problem att rösta 3 gånger. Krimtatarernas motvilja mot den ryska staten går långt tillbaka i tiden, åtminstone till 1944 då samtliga de lastades på godsvagnar och deporterades till Centralasien. Först efter 1989 fick de återvända. Vi är inte rädda för en ny deportation, men istället för att det blir repression, förtryck om vi hamnar under Ryssland, säger Ablyazov. Sten Sjöström i Simferopol på Krim. Cypern stänger in asylsökande under fängelseliknande förhållanden, ibland längre än EU tillåter. Den här kritiken kommer från Amnesty International. Varje år så kommer flera tusen flyktingar till Cypern och Amnesty anklagar nu regeringen där för att göra så här för att skrämma bort flyktingar. Idag börjar rättegången mot polisen som tog beslutet att öppna en bro under en polisjakt en natt för ett år sedan. Två killar i 20-årsåldern dog när de körde ner i vattnet. De två killarna hade tjuvtankat i Uppsala med en avställd bil och när de kom till Enköping tog polisen upp jakten på dem. Det vakthavande polisbefälet som nu ställs inför rätta beordrade att Hjulstabron mellan Enköping och Strängnäs skulle öppnas och att bommarna skulle fällas ner för att stoppa bilen. Åklagaren vill få polisen fälld för tjänstefel genom oaktsamhet eftersom han menar att riskerna med broöppningen inte stod i proportion till brotten killarna var misstänkta för. Men polismannen nekar till brott. När åtalet väcktes sa hans advokat Johan Eriksson att det fanns inte ens i hans tankevärld att detta skulle inträffa, för hade det gjort det så hade han naturligtvis aldrig genomfört en sån åtgärd. Hans tanke var ju att det här var ett sätt att stoppa färden. Om polisen blir fälld kan han dömas till böter, men Rikspolisstyrelsens personalansvarsnämnd har kommit fram till att han inte kommer bli av med jobbet. Det berättade Mikael Klintvall. Nu har 1500 år gammal mossa som legat nedfrusen i permafrost börjat skjuta nya skott. Biologer på Antarktis borrade sig ner i permafrosten och mossan som de hittade fick tina. Och efter 3 veckor så slog det ut nya skott. Och med det sätter vi punkt för Petra Nyheter 8:30. Morgonpasset i P3.